6 minuter över krön 100. Lätt brett 70. Val 30, höger 5 över 70. Nyper något över 60. Nyper kort runt val, bred exit 160. Höger 5 över 80. Nyper break in 40, vänster 4 över krön runt balar 40. Break. Skarp höger 2 plus runt val 40. Kort vänster 5 plus 30. Kort höger 5 minus runt staket bred 150. Kort hårnål höger. Kort hårnål höger 50. Höger 4 plus över 30. Nyper ett och ett kvarts varv runt rondell. Maybe flat spread 70. Kort vänster 5 minus minus runt val 60. Break extra trång vinkel höger runt val. I kort vänster 5 till mål. Ja, vi är här i alla fall. Ja. Det är ingen